Så, välkomna mina herrar. Då är det som ni sett lite förändringar och nu får vi liksom borsta av oss och så börjar vi köra igen på riktigt. Nu har vi nästan 100% säkert på att det har fått att funka. Förra gången strul kan vara mitt eller vårt eget fel. Vi har massa omstarter på servern så jag kan inte garantera att det inte är så att det var logga kvar där som ställde till det. Är det någon som käkar knäckebröd nu? Hallå? Ja, min mick har hängt sig. Jag tuggar på den. Wow. Gäng barnungar här nu som bara sitter och leker och käkar knäckebröd. Ja, nu kör vi då. Ska vi se. Jag ska bara titta här vilka folk det är. Det är Johansson som fortfarande inte har fått upp sina datorprylar. Andersson, trevligt att du är här. Jag räknade nästan med att du inte skulle vara eftersom de är förra. Du siktade på varannan i alla fall. Ja, det blev så. Ja. Blodad tand kallas det. Ja, men det är jättetrevligt. Charlie, trevligt. Det var Svensson, du skulle väl inte vara... Skulle inte. Nej, det var stolp in, för jag hann. Ja. Ja, då får vi göra om allt. Nej, jag skojar. Ante mig. Och Christer och Vär. Och, ja, men det är väl Nilsen som inte är här då, va? Och Johansson. Och Johansson. Ja, jag har inte hört någonting om dem. Vi kör på här nu. Bra. Så, lite kort orientering. Som ni ser så ändrar jag de här briefingarna hela tiden här. Så här. Men det har ju kommit en ny PVC-version som ni ser där. Det är lite små saker, men framförallt så sista understrukna hoppas vi har kunnat hjälpa till att lösa lite saker. Och sen har vi ju 4.701 i uppdateringarna. Och den kommer vi tala om lite mer sen. Men där var väl lite texturer framför allt. Och sen så var det... näst sista punkten var väl rätt intressant, även om vi inte kör så mycket med AI. Däremot så var det någon som hade sagt att de upplevde att APN hade bättre effekt nu också. De visste inte om det var bara... ja, just det kanske var denna. Ja. Mot markmålen? Nej, mot... alltså att 50 cal har ju varit lite sådär. Men att de upplevde att man hade bättre effekt med 50 cal. Jag tänker på S-bitta då. Att det har ju varit lite gnäll om att de inte har funkat riktigt. Det har varit tennisbollar man har skjutit liksom. Så att vi får se om det är fixat. Det står ingenting specifikt om det, men det var någon som hade skrivit att de upplevde det så. Vi kan fördjupa oss mer. Detta är bara ett utdrag ur. Det är rätt mycket mer saker som var fixade redan, men det kan ni läsa själv. Innan vi drar vidare så skulle jag faktiskt vilja, nu blir det lite så här pekpinne genomgång här, lite formellt, men jag tänkte att vi skulle trycka på ett par punkter här nu och ta upp för diskussion. Ett är teamwork enligt den här rutan som vi haft här tidigare med ställda krav. Jag efterhand gått och lite grubblat på lite av det här. Ibland får jag känslan om att vi har lite vaggat in i den här Nilsson och på väg in. I den här, ja, vi kan det här liksom och vi kör på lite och vi har liksom, det är lite lacho. Och det är ju egentligen inte syftet på det här, utan syftet är ju att vi ska köra teamwork och ha fokus på det och vi ska inte jaga de här sista killen och vi ska inte flyga in i den här sista eller krascha där vi strafar för att vi tvunget ska ha det här extra målet. Utan vi ska lösa uppgiften och alla ska försöka komma hem. Och sen ska vi liksom, vi ska vara lite mer rädda om livhanken. Kanske blir det bättre nu igen när hela statistiken förs. Alternativt så får vi dra upp svårighetsgraden ytterligare så att det ska vara liksom, vi ska vara glada och lite genomsvettade när vi kommer hem liksom. Hellre då tänker jag att uppdraget är lite kortare och sen så kan vi i så fall, om vi är klara nu vid 21, ja men då kan vi generera och köra ett nytt uppdrag. Då tänker jag hellre än att eller bryta det, hellre än att det ska liksom dras ut på då, att vi tappar plan bara för att vi latchar eller sådana saker.
Och det är lite kopplat till vad trogen ja, chefen uppgiften. Är det så att vi ska samlas eller vi ska gå hem, ja, då gör vi det. Då jagar vi inte några egna fighters eller tåg eller ja, vad det nu är, utan då håller vi oss där. Några spontana tankar eller reflektioner på det? Nej, det är tyst. Alla är så här, tystnaden tar jag som ett ja då. Nästa sak, det är moln. Som ni kanske har märkt så har det ju nu kommit en uppdatering med moln. De ska funka i PVCG, men är det någon som har flugit i dem? Ja. Mm. Hur kommer det att påverka vår flygning och striden? Det är en bra fråga. Alltså, jag tycker egentligen bara molnen har blivit det har blivit mer som moln så att säga. Det är mycket mer, det är inte bara sådana, vet du, på engelska, dense. De är inte så kompakta liksom, utan man kan se igenom dem när man går ur dem och går upp i dem och så vidare. De är liksom helt annorlunda nu. Mm. Känner jag. Jag har flugit lite i dem. Jag tycker det är fantastiskt skönt. Men ett par saker som slog mig med detsamma, det var ju att navigeringen kan ju potentiellt bli svårare. Det är ju tillfört också nederbörd på håll och så vidare. Och jag vet sedan DCS att bara det här med skuggor över landskapet kan ju göra att det blir svårare att se terrängområde och vad som är skog kanske, mörk skog och skugga och sånt där. Så jag tror att det kan påverka vår navigering. Framförallt om man kommer upp på lite höjd då. Framförallt, eller nu ska det ju vara kunna vara moln i flera skikt också innan precis, man har varit på ett ställe liksom, och så har det varit allt eller inget. Precis, jag skulle precis säga att det är också en grej som skiljer sig ganska mycket, att man kan ju liksom, jag har varit ute på multiplayer, man kan ju liksom gömma sig i molnen på olika höjd och i princip flyga mellan dem om man skulle vilja, bara för att inte bli upptäckt eller bakom moln och så vidare. Så det var rätt häftigt. Det skulle ju kunna ställa både liksom hur mycket det regnar, inte bara att det regnar eller inte regnar, utan hur mycket. Och sen så, jag vet inte hur mycket det är implementerat, men det är snack om att det påverkar AI och sikterna för dem också, så att man ska kunna gömma sig imorgon. Jag vet, den första jag läste sa att det var inte helt implementerat än. Men när jag senast läste häromdagen på forum och sånt, så var ju folk lyriska för att det var helt andra luftstrider nu, där du kan gå in och ur moln och liksom bli av med någon som jagar dig och med AI då och sådana saker. Så att när jag läste det så tolkade jag det som att det funkade hyfsat mot AI då också. Ja, för multiplayer är ju jättekul. Det är riktigt kul att du kan göra det. Ja, för vi ser ju samma mål nu, precis som i DCS, va? Att de är på samma plats och samma... Mm. Så man ska kunna hitta luckor i molntäcket tillsammans och gå in i moln tillsammans. Ja, det är min uppfattning, men jag är inte helt säker på det. Men jag förutsatt att det är så, men... Ja, jag läste det så i alla fall. Jag kan inte säga med säkerhet, men det ser vi idag kanske. Ja, precis. Men där har vi en ganska stor. Alla vad jag läst hittills är väldigt positivt överraskade. De säger att FPSen är lika bra men inte bättre. Och det är en helt annan känsla att flyga. Men det vet vi lite sen DCS också. Men det här med skuggor på marken och så av molnen, det har vi haft innan. I alla fall har jag haft det. Ja, precis. Men jag tror att nu skulle... Ja, det kan ha folk som inte har haft det på. Men jag tror att med... regnskurar och sånt kan ju göra att vissa områden syns ännu sämre. Inte bara skuggade, utan att det är nederbördar och så vidare. Vi får se. Men jag tror att det kommer att påverka navigering och förhoppningsvis kunna göra luftstrider mer intressant också. Sista punkten är PVCG. Vi hade lite diskussion om det. Jag förstår att folk har tröttnat lite på att det inte funkar. Jag har ju hållit på med det och svettats och slitit med det ganska mycket också. Men jag tänker att vi ger det ett par gånger till. Jag kan inte helt utsluta att det är jag som har gjort fel där. För mig avlastar det ganska mycket. Jag tycker att det presenteras mycket trevligare och lättare
än att jag ska sitta och räkna och sammanställa och föra över och så ska det bli rätt och så vidare, utan då är det fixat liksom. Plus att befordringar och medaljer och så vidare, det funkar. Sen kan man ju tycka vad vi vill då om claims, att vi claimar vissa och man får något och inte något annat, men så är det liksom, det får vi köpa. Och förhoppningsvis har det ju blivit bättre här nu på senare tid, även när det inte har funkat för oss. Men när det funkar så öppnar den en helt annan dimension. Det är ett helt annat spel. Det är mycket bättre. Ja, men det är roligt att genereras uppdrag också som ingen har en aning. Mm. Så ska jag säga att nu för denna här, då flyttar jag fram datumet, för jag såg att det var inställt på den 4/9, så att nu är det framflyttat till, och då lyckades jag flytta det fram. Jag skulle flytta fram till den 16, det blev den 17, alltså Market Garden dragit igång nu, och då kommer vi vara inne i en fas där det är liksom typ lite de här uppdragen vi har suttit och kört massa gånger nu mot Nijmegen och Eindhoven och de här. Men jag tänker att nu kommer det ju flyttas fram automatiskt, att vi biter ihop ett par uppdrag här och sen så kommer det flytta sig. För det, nu går vi in lite i det här som i PVCG går under Iconic Missions, där det är liksom där han försökt återskapa riktiga uppdrag som flöks då. Inte bara slumpgenererade utan mer styrda så som det var då. Med väder och vind och sådana saker då. Så att jag hoppas på att det blir bättre. Vi är det lite till, men vill man så kan man föra lite pennanteckningar vid sidan där då. Så, det var de sakerna. Jag ska inte dra ut på tiden mer. Har vi Nilsen med också. Välkommen. Då kör vi bara en snabb genomgång. Personalen, där är inget nytt där. Nilsen, du är med nu. Tyvärr så fick du ju ett uppdrag minus för du flög på karettplanet där. Mitt alternativet för mig, det var att starta om hela kampanjen och göra om alla inställningar och allt sånt igen. För att du skulle hamna i fatt de andra. Men ja, jag orkade helt enkelt inte, så att du får... Ingen fara, lite kränkt bara. Ja, vi får gå till... Jag höll på att säga den politiska officeren, men jag vet inte vad det finns som motsvarighet där. Skriva till drottningen och klaga. Men så ser det ut nu, och förhoppningsvis så kommer det då räknas tanks och trains och ground targets här nu också. Inför dem. Bra. Är det någon som inte avser att flyga med sitt ordinarie förband utan begett sig ut på några andra äventyr för att flyga med grannförbandet ikväll? Speak now or forever be strapped in your ordinary cockpit. Nej, bra. Då är det fördelning, ordergivning och återsamling i ordertältet när jag är klar. Framåt. Andra förutsättningar, brief, väder till högsta del aktuellt här nu. Strider med bättre åt dubbelkontrollera. Där hade vi en sån punkt 7, missade jag ju på sist. Fast vi tog sig upp det innan starten också, så att det var inget... flygplansik och sådana länken. Jag har studerat lite där. Det var som sagt mest av ryska kärrorna jag hade problem med hittills. Så, vi går vidare. Ordern för er idag är en close air patrol över Nijmegen. Så att lite längre bort är det ikväll. Det är 1:30 på dagen. Och det är medium cloud cover på 5000 meter och ganska mycket vind då, 5 meter per sekund, 201 grad. Startordningen, eller det är jag som har AIN. Jag, Sivrud, Månsson, Sivrud, C. Karlsson, Johansson inte här, Andersson blir det där då, så att det kommer ju bli ett plan som står kvar där, Andersson, när du taxar ut, så att du inte väntar på det planet jämte det. Ingen som flyger karettplan. Flyghöjden, hjälp mig räkna om, vad blir det i fot? Vi ska ligga på ungefär 6000 fot ungefär. Se om jag lyckas. Vi lyckas hålla det. Och det är egentligen samma uppdrag och riktning och det området vi har flugit och jobbat i tidigare, så att det är väl inget nytt så.
Uppgiften idag är ju fokus på jakt över det området. 66 kommer flyga det också. Där finns ju utrymme för att anfalla markmål om vi hittar någonting, om det är lugnt i luften. Ledningen väntar vi lite med och startordningen. Fel röd ett leder då. Och sen så ska vi göra så att röd två tar över ledningen då. Att vi går i den humorordningen. Det blir bra. Startordning blir ju röd och sen eventuellt blå grupp. Se om vi kan försöka starta hyfsat samtidigt idag om det hade gått. Det hade varit lite trevligt. Formering i enligt rutin. Försök se till så att vi flyttar oss lite i sida också så att vi kan hjälpa till att täcka varandras sexa och titta bakåt där. Rutten blir egentligen över den här stora över Eindhoven och upp i den riktningen för att få koll på Nijmegen och den stora floden där och sen rakt tillbaka sen. Reservomfallplan, det skulle vara om vi stöter på fientlig jakt på vägen dit. Får vi göra en bedömning om vad det är för någonting, om vi ska ta den striden eller komma vidare. Nu ska ju 66 till samma område så att det är inte hela världen om vi tar en strid på vägen. Men bara så att inte ingen kommer dit och kan köra en close patrol över patrullområdet. Och vi har ju, som vi såg här också, C-47 som ska upp och fälla i det området på något sätt. Så att vi får inte lämna dem helt blottade där. Och sen så stöttar vi som vanligt då 66 om de skulle behöva det också. Det var väl i stora drag också som jag identifierat uppgiften. Fördelningen idag, då tänkte jag att jag skulle flyga med Andersson. Så får vi lite variation där och sen så får ju då röd grupp ledas av någon annan. Så tänker jag att vi hänger på och släpar. Jag ser inte som några jättestora problem Andersson för oss att komma upp och formera och kunna hänga på dem. Men då ser jag grupp två och blå grupp som en reserv att kunna vara med och kunna stötta den striden. Liksom, eller ligga top cover om det skulle vara så. Vem leder Turkey Flight Lead ikväll? Peka på någon. Ingen. Tystad. Karlsson, jag kan ta det. Karlsson. Eller stavas med M. Måste man på med anmäla sig frivilligt. Ja, jag tittar inte på skärmen. Skyll mig själv. Det var jag som skrev det. Va? Vad? Har ni fyllt i det? Jag får väga anmäla Månsson. Jaha. Vem roter två? Ja, jag kan väl ligga där som vanligt. Det är din stående plats liksom. Ja. Yeah. Och då har vi... Nej, jag kan ta trean. Och... Så kör det är siffror jag börjar kunna nu. Ja, det blir så va. Funkar det, Christer? Ja, det går bra. Så. Och sen så kör vi en där. Vi har ingen kadett med oss idag. Men jag är fortfarande AI:n så att jag skickar hem den. Och det är väl lika bra att skicka hem den med detsamma va? Innan de börjar taxa. Mm. Ja, och vi har inga bomber så det är lugnt. Ja. Precis. Och ska vi se här bara innan. Vilket fält startar vi från? Diest. Det är inte Grimbergen. Ja, det är det sopiga fältet med lastbilarna. Yes, det är det sopiga fältet med lastbilar. Så att det är inte Grimbergen med de här fina taxibanorna som vi lagade på först och sen insåg att det var kanske rätt bra. Har då Karlsson någonting på den här bilden att göra förändringar i eller tillägg på lösande av striden? Nej, det kommer framkomma efter samverkan med splittaren i så fall.
Ja. Har vi några förslag där med sektions- eller terrängindelning eller separation eller någonting sånt där? Det har funkat hyfsat sist. Jag tror när vi körde tidigare så höll en flight väster och en öster om Nimir. Ja, de är rätt vassa på att hålla dem, så att vi kanske ska låta dem ta öster och vita väster den gången. Eller? Ja, det får du bestämma. De har ju några sådana sniperscope och MVGs och allting. Ja, har du något sista du vill säga då till oss? När du har oss här. Nej, god jakt som ses vi där uppe. Ja, bra. Då samlas vi upp i ordertältet igen. Det där ringer. Då kör vi en kort samverkan innan vi drar igång servern uppe förresten. Så att ni ska hoppa in och ansluta på den om ni inte har gjort det. Bra! Karlsson, varsågod för Turkey. Tack så mycket. Turkey kommer idag uppträda med två stycken grupper. Kommer lyfta och anflyga målet enligt kartan här. Uppgifter Close Air Support, eller Close Air Patrol ovanför Nijmegen. Begränsningen vi har är att vi startar från ett oförberett flygfält, vilket jag hade kommit ett tag för oss att komma upp. Och så har vi även en möjlig begränsning kopplad mot samverkan med oss, med er, över målområdet. Och där ser vi då en möjlighet att vi kommer att genomföra vår patrull väster om Nijmegen. Och med vårt förslag att ni håller öster om Nijmegen. Slut, Turkey. Viceroy? Awesome. Ja, vi har ju i stort sett samma uppdrag som ni då. Så vi startar två rotar och kommer hålla oss söder om vad den stadrackan hette, och sen går rakt norr upp mot Stora floden för att hålla österut mot Nijmegen och på så sätt att försöka undkomma alla flygfält och ursliga luftvärnskanoner som står där. Ja, men bra idé, då håller vi oss väster om Nijmegen och ni håller öster om då, eller så är det tvärtom. Tvärtom. Då håller vi oss öster om. Vi kommer i första hand att skicka våran rot i två för att ida och skjuta ner fientlig flyg. Och rot i ett och kommer försöka att leda och prata radio. Och sen då oss emellan så får vi försöka hålla då koll på var vi är, så att vi inte skjuter ner varandra. Men det kanske vi löser med väster och öster om. Och vi kommer väl hålla ungefär 9000 fot. Tycker jag vi räknar ut. Ja, kommer ni lite högre. Vi fick det till 6000 tror jag. Och ni har sett att det är C47 som ska in i området också. Nej, det hade vi bommat. Ja, så där. Då håller vi utkik efter dem också. Sen har vi insett att blir det motortrassel eller hoppa, då är vi rökta, för det är långt hem. Om man har trassigt plan, vill säga. Nu, det är bra du tar upp det. Nu kör vi ju inte det här tärningskastet igen, så att nu vet jag inte. Jag vet inte om det var en fördel eller en nackdel, men nu är det ju den som räknar på det. PUCG. Gick ju sjukt bra sist, så att bara hoppas att det håller i sig. Slut Viceroy. Turkey, Karlsson. Ja, jag tittar på just fronten här. Vi håller ju tydligen då Arnhem, Nijmegen och Eindhoven på något sätt. Så att det är ju en chansning om man inte orkar hela vägen hem. Att hoppa. Ja, precis. Och jag vet ju inte hur PVCG räknar på det. Om du bukar eller landar i stan då. Men det kan vara så att kan man baila över stan. Så jag tror det är större odds att man överlever och klarar sig då än om man gör det utanför cirkeln på fientligt territorium. Yes. Då är det väl egentligen radion, lite rutin och
Vad hade vi för strul förra gången här nu med massa omstarter? Jag hade en för mitt VR strulade. Vi hade ju våra AI som krockade med varandra. Och även krockade med Örman, tror jag. Men idag, jag tror det är Stick som äter då. Så att, ja, precis. Jag satt nu honom så att du skickar hem dem med detsamma innan de börjar taxa då. Man fick alltså bara vara borta en gång innan man blev degraderad. Ja, då tappade man. Vad skrev jag upp? Vänster allt ett, va? Noll. Vänster allt noll. Titta. Det ställde till en jävla massa. Så här, så att vi går i den fällan igen. Ja, och sen var det väl, ja just det, sen var det lite så här, typ den att kom med fast vi tyckte ready, så att ja, vi får se. Det är bara hoppas att det är funkar bättre den gången. Bra! Då, mina herrar, är det uppsittning och sen är det ett god jaktlycka. Så allmän förordning är klara så vi kan trycka launch. Framåt. Så, då börjar man sätta prop pitch på max och sen så fuel mixture på start. Därefter Erik, kontakt och på med navljuserna. Just det, och fram klockan 11 så har vi en liten, där har vi T1. Det syns så där orimligt mycket genom gräset här. Bort upp mot träden där, den här låga vita fyrkanten där liksom. Så. Ska vi se, då har vi ingen bild på streamen givetvis. Oj. Försöker ordna. Requesting landing approach. Over. Proceed. Winds are calm. Turkey 6. Roger. Cleared for takeoff. Winds from the north. Winds are calm. Cleared for takeoff. Så, då är jag uppstartad. Då tar jag och ställer min, vad heter det, rodret till längst till vänster. Och sen så taxar jag. Blåett. Ja, blå två är redo. Nej, just det. Jag måste ta ner den på mixture till normal igen.
Ja. Så. Och så drar du ju som vanligt lite högre taxning så att man får hålla lite vänster roder. Är du så taxad ut nu? Jag taxar ut nu, ja. Ja, det kommer jag. Jag tror vi kan gena lite här också så att vi kan hänga. Clear for takeoff. Winds from the north at 4 knots. Så som en boke. Ja, samma. Och då är ett redo för start så till den på plats så kan vi rulla snabbt. Stänger jag huven. På pitch på max temperaturen. Kan öppna spelet lite här. 75. Låt vara redo. Japp. Då står jag på bromsen och rullar vi 3, 2, 1. Just det, man kan trimma lite nos ner starten. Underlätta lite. Och vid 100 miles per hour så roterar jag. Nu roterar och sen tar jag vänster var. Gear up. Go. Och sen så minskar jag till boost 4 och tar ner på RPM till 170 miles per hour har jag framme ungefär på en bra stik. Öka till boost 7. Så fortsätter vi vänster. Tack, Nu går vi på 6000, va? Den här höjdmätaren är ju ett helsike att läsa, men 2000, va? 2500 nu är det här. Det är min uppfattning. Ja, och vi ser på dig då, snyggt. Kliver, climber, stiger vi. Stängde du av dina navljus eller är jag så ser fel? Nej, jag har dem på. Ja. Men jag har lite klapp i den knappen just på
Så jag stiger på rätt bra här nu faktiskt. Jag fattar redan. Ja. 180 miles per hour, 3500 varv, boost 5. Ställer den upp i mina flaps. Jo, det ska vi göra. Rodertrimmen, nolla den. Ja, nollat. Så där. Så vad tycker du? Ska vi ligga på höger eller vänster om någon? Oj. Bra fråga. Lite. Ja, vi lägger oss vänster inledning så vi ska inte kryssa lite. Men vi fortsätter stiga lite. Typ sikta på 8000 någonting sånt. Så har vi lite höjd. Vad ses? Jag tror jag ökar på gasen lite. Jag får öka på ökbjärnen. Ja, nu har vi kommit lite längre fram så får se den här avgjusen. Jaha, men... Meterfot. 7000 är vi uppe på snart boost time. Jag planar ut här nu. Och så ligger jag på 3300 varv just nu. Då byter vi sida, kryssar lite till höger om dem. Vilken RPM sa du att du hade? 3300 söker jag. 300. Check. Och boost 4 ligger nu. Jag tappar dem här under. Där nere ligger dem på klockan 11 nu. Då kan vi dra av lite. Då har jag minskat till 3200 varv. Det är ju typ cruise med den. Då kan vi ligga och justera med gasen och boosten. Just nu ligger på typ 1 strax över nollarna. Okej, bra. Jag försöker hålla 8000 punkter. Och så slår jag på autopilot. Jag fick dra av på gasen här nu uppe i minus. Ja, det märkte jag. Nu har gasen på lite så får öka på boostmagen. Ja, då kan vi börja titta på navigeringen samtidigt här. Vi har en flod och en stad här nere. Och min uppfattning är att det är Lommel i 1713 som vi har här nere. Med de här typiska sjöarna som ligger där i 1713-4. Ja. Jag ska jag kommer att bredda lite högre ytterligare. Så jag ser dem lite bättre. De ligger nästan under vingen här just nu. Fel. Vet du vad vi gör? Jag tror jag ska lägga oss till vänster nu, för då kan jag titta ut över höger samtidigt mot farliga riktningen där det kommer eventuell jakt. Tror att dra på oss lite till. Ja, vi är strax under noll i boost. Jag håller 240 minskande just nu. 240. Jag ska säga spek lite. Vi är lite nära dem tycker jag just nu. Då borde det vara Eindhoven i nästa stora stad som ska där framme. Sjöarna är ju så här tacksamt att navigera efter. Vi har de små sjöarna i 1713-9. Så längre bort där så är det de tre sjöarna i 1614-9. Check på det. Ja.
hörde jag att min bror började andra syrgaset. Då hade jag kunnat sätta igång boost. Men jag känner att vi behöver inte riktigt ha det igång kanske just nu. Temperaturen är nästan så här att den här shuttern är sjukt effektiv. När man öppnar den så ser man ju verkligen temperaturen sjunka. Vi står på neråt. Ja, då är den öppen. Då ska vi på öppen. Ja, det beror lite på. Jag brukar flyga med den stängd och sen så öppnar man den med behöver i och med att den är så effektiv. Aha, okay. Så att man inte får för låg motortänk. Ja, jag öppnar den direkt när jag skulle stå på motorn. Då ska man inte göra det alltså. Vad sa du? Nej, jag öppnade den alltså direkt när jag skulle starta motorn. Så. Ja. Ja, nej, men jag tänker så att det inte blir för låg. Alltså jag har den uppe i en start också, så stänger jag den. Aha. Och sen är det nog luftstrid. Då kan man få lite extra koll på temperaturen. Men annars har jag ju olje. Jag har 60-80. Jag har 50. Så. Ja. Jag stänger den bra. Ja, stänger den lite så. Du kan ju flyga med den stängd. Alltså flyger vi bara så här så behöver du inte öppna den i princip alls. Men om du börjar dra upp i typ strid så att vi går upp i 3500 eller 3700 där, då får man nog börja ha lite koll. Men jag ska säga också att vi har ju aldrig typ, vi har inte hittills bränt med motor. Men nian och spittarna är ju mer känsliga så. Det är ju flera som har fått liksom chatt ut där. Tidigare legend om man färgat mot. Ja, då börjar vi närma oss. Eller vi är över Indian Country här nu, så att vi får börja hålla ögonen öppna efter fientlig jakt. Vi ligger och inte glömma att titta bakom oss. Vi kan kicka ut formationen lite också. Du kan bredda lite så är det lättare att se din sex också. Och till vänster någonstans här så bör vi ha Viceroy som kommer in också. Jag gasar på lite till där, lite efter. Jag håller 280 just nu. Vi har haft ett par sådana där 190 typ Dora och sånt som har gått väldigt högt, typ som spaningsplan som dyker ner på. Östfronten när vi flög där, då var det många svenskar som smög in. Ja. Ja, det är väl den främsta taktiken att zooma. Men det var verkligen så här, du vet när man haft striden så tänker man, nu åker vi hem. Ja. Då ligger de på klockan 8-9 där. Jo men då har jag haft stilen så bara, nu finns det ingenting som flyger med hem, så är det en rackare liksom, en ensam som smyger på en, skjuter på, slänger bort och sen drar hem den. Så har det ett par gånger där var liksom, vi har såhär, ja men nu är det lugnt, nu är det bara att flyga hem. Och så har vi blivit påskjuta. Vi ökar till boost 1-2 där någonstans. Nu funkar lite och sen får vi inte fart. Jag kanske ska säga att jag, just de boostarna, det är... Det är nog ingenting som jag har mappat. Nej men... Eller är det alltså botten? Ja precis. Du ser var RPM-mätaren sitter va? Fram under balken till höger. Ja. Ja, till höger alltså, om den där, har alltså, den där lilla boosten. Okej. Okay. Ja, och den styr ju egentligen bara med toppen liksom. Sen är det ju superchargern som du har nere den här bruna spaken vid gasen på vänster sida. Okay. Men den behöver du bara fälla ner när du hör att han börjar andas syrgas. Vi gasar på lite. Jag lägger mig boost 4. Boost 4, okej. Okay. Ja, då fattar jag.
Ja, jag snackar boost hela tiden. Nu har du pratat lite med hans bak. Peter letar alltid. Nej, nej. Ja, men det är ju därför jag tänker att det går med sån här flygning också. Ja, det är perfekt. Det uppskattas. Ja, då är det Ice Open. Möjliga kontakter där fram. Framförallt vår högersida här som jag är. Jag ser inte dem därifrån. Jag ser någon som skjuter där nere. Mot oss. Jag sa att du... Jag ser, och tack med er. Jag vet inte om det är vänlig eller... De dök ner här nu. Vi är ju precis söder om, vi är över det här flygfältet vid 12-16 nu. Jag tror vi bryter lite högre också så att vi inte får krypla i flack mot oss. Ja. Ja, de har brutit vänster där. Ja, just det. Så se här vad de är. Ja, det är där vi är. Det är 16. Och där tror jag vi har Viper. Ja, vi... Lights on. Ruffman, 3, I'm wounded. Ser du han någonstans? Han tappade. Han bryter av vänster över bron över floden sedan. Ja, jag har kontakt på. Jag går in, är du beredd att ta om jag overshooter? Okej. Okay. Jag har ökat till 3500 varv. Jag verkar få till flexing shooter. Nej, tar du lägen där? Jag har någon fortsätter högersväng. Ja, jag håller mig bakom där. Ja, det är en till högt där. En träff på honom. Har du läge? Gå in. Ta du honom. Det var han tar vägen den andra. Okej, okay, jag går in. Bakom. Han rycker. Han går ner, jag bekräftar den. Snyggt jobbat. Du har mig klockan 8 högt. Ja, jag ser det. Jag är där. Fortsätt vänstersväng. Ja, jag passerar under. Det går snabbt. Det går fort. Jag har kontakt med dig. Bröt han sen. Det är på din vänster. Går in på din höger. Ja, vi... Jag är på plats. Tack. På vänster. Där har vi Vajsor som kommer in. Ja, kontakt.
Är det en flack där uppe klockan 11 högt då? Det var det, va? Ingen kontakt. Ja, den fejlade ut. Jag ser att de jagar just... en där bort. Eller där fram. Ja, det var ingen mer där, va? Det är C4 på grund av sånt. Jag har inte några sådana fuskrådor med den här, så att jag hör vad det är. Trafiken. Vi fortsätter vänster och så går vi tillbaka till stan. Ja. Jag har ingen viss på det, men jag antar att det ligger bra. Nej, det känns bra för mig. Jag hör det lite lågt och SRS ganska lågt. Så det är... kan missuppfattas. Ah, okej. Fan också. Ja, pappa vid den. Ja, men det är härligt med molnen i olika layers, va? Ja. Snyggt. Nu bryter, det svänger jag av vänster igen. Var ligger vi på nu? 8000 andra huvudet låg, va? Hörs jag bättre nu? Ja, det hörs bra. Ja, jag har nog flyttat micken lite. Då sänker jag till 3200 igen. 3200. Min temperatur är rejält högt när jag gasar på, så att jag öppnar spelet. Jag låg på över 100 grader på vattentempen. Ja, jag tror också att när det ligger på 60. Mm. Ja, det går sjukt fort ner när man väl öppnar, så att ja. Det är jäkligt effektivt. Titta här med huvudet. Så tumregeln är att plan som inte har nervljus under gång är fiender? Ja, precis. Det är så vi försöker. Sen är det ju, lite... bäst då står det alltså. Här bryter jag höger. Ja, det är precis i norra spetsen av Hinningen där. Fast på fel sida broarna, vad de har. Det var inte tyskarna som hade några syn. Det är lite att göra en björntjänst där med navljuserna, för på online-server sen så är det ju, som sockerbitar liksom. Men här, för att undvika friendly fire, så brukar vi köra liksom. Två kontakter österut. Plus en. Den är flack. Ja, kontakt med dem. Jag ligger upp i en av de små rotar och säger att jag har fått en träff. Vi ska på.
det borde vara Viper. Vad sa du nu? Där ser jag, han har nödlandat ner. Han är nere på huset. Han är på rätt sida där. Ja, det. Verkligen lyckas landa ner den där. Tre stycken rotar. Men vad har vi? Det var en kärra som ligger. Nu ska se om jag tror här stiger lite. Så har vi en kärra som kommer. En tre. Ja, precis. Men de är ju tyska. Oj då. Ja, temperaturen. Vi har en herra som har flygplan väster om 9 megan. Jag tror jag tar stänga mig igen. Vi knäpper 50. Ja, det är bra för det är lite oordning. Ja, då. På kärre klockan 4. Det är för Viceroy. Ja, tack. Ska vi dra igen? Det är flack, det är flack. Öka lite till boost 0 och så fortsätter stiga då. Jag tappade det en sekund då. Jag tappade viss på det också. Ja, alltså. Jag stiger rätt hårt här, 150 miles per hour, så går det sakta. Vem är det som går ensam där borta? Det känns som det är någon från oss. Jag har ökat till 3500 varv här nu när vi stiger lite. 3500. Och så sätter jag på boosten och gas. Ja. Och då är superchargen som jag säger boost som är supercharger. Ja, precis. I det här fallet. På S då är. Ja, precis. Var det flack? Jag... Ja, jag ser lite svarta på honom. Ja, det är lätt att tro att det är... fientliga kontakter som man får så liksom så här fadar de ut och försvinner så är det flack. Trevlig effekt när man kör igenom hållet har den lite ja, så fuktigt och lite ruggigt liksom. Ja. Nej, här verkar inte vara så mycket eller va? Har vi klockan 10 lågt två kärror, sen har vi klockan 1 och 2, två stycken. Sexan såg till att vara full. Copy. Lite svårt att navigera här nu faktiskt, jag har tappat nimägen. Nu har vi floden under oss. Jag tror vi ligger nästan precis över nimägen. Men ingen visp på några kärre här uppe va? Ja, jag vet inte, jag kan se.
Jo, 4 stycken kontakt 9. Turkey 7 engaging fighter to the southeast. Tar jag det. Half mile out. Turkey 7 target destroyed. Ja, kontakt. Jag går in. Jag tror inte jag säger något mer här. På det bra din. Jag håller på att jaga igenom. Du får svar på radion. Vad ska jag säga? Det var sånt. Jag ropar på det hela. Jag får inte säga något mer. Ja, det var det kanske bäst att gå hem. I och med att du har en ambition. Ja, precis. Försök anmäla om du kan på radion. Ja. Alltså. Blått 2 RTB. Då ska vi se om vi kan hitta hem oss. Out.
Vägel. Då har vi den där. Mm, ja, det är lite navigering hem där. Det är inte helt lätt. Ja. Vi kan se iPhone. Du ska nog se när du har landat höja SRS-en. Jag vet inte. Ja. Har du hört att de har ropat eller du har inte hört alls? Ja, jag har hört att de snackar men jag hör inte vad de säger. Och jag ser att volymen är på max på den overlay, men jag hör ingenting alls. Sen fick jag in-game sound. Ja, okej. Ja. Det kan vi tweaka med sen. Yep. Jag hade ju kunnat hjälpa, men jag har ju sagt att är man flyger man inte sitter och kan prata en radio så ska vi inte hjälpa varandra. Nej, men det är sånt jag gillar. Alltså. Lite hardcore. Och det är bara till att lära sig. Jaja. Det går väl bra att lära dem. Precis. Advisory från Turkey. Vi är beredda på att vi klarar det själva. Och det är underling vi ska stanna över på morgon. Se för det kan ta ju lämnat. Ja, precis. Det har varit något med flera fiender helt långt på våran brott. Jag tar beslutet att vi åker från också. Så att jag tror att vi lämnar också.
ovanför Eindhoven. Ett. Lite orolig när motorhjulen nästan stängs av. Yes. Man lyckas stå på sig flack från, från flygfälten. Ja. Navigera här i free flight. Det blir lite svårt att navigera efter dem. Ja, nej, det är inte alls. Mitt tips här sen är att flyga in över flygfältet. Du kommer nog se det, för AI brukar stå med lamporna igång. Ja. Och så flyga över, hitta det här T-et och sen komma in och landa ifrån det liksom, egentligen som vi startade. Eller rakt motsats, men
Utsatt. Ja, så antingen om du vill gå till norr. Ja, precis. För jag vet ju att då vet du hur bansträckningen är därifrån. Annars är det ju risk att man slår i några fordon och sånt på vägen hit. Men ja, jag uppfattade det som att det var betydligt mycket mer upprensat där nu. Okej. Ja, vi får se om jag hittar. Jag ser Gil som ligger på min högra sida som jag ska göra. Jag tycker just att navigeringen är en ganska stor del, men jag tycker det gör det mycket, mycket roligare liksom, levande på något sätt. Ja, alltså ju jag gillar sån här navigering. Fast jag gillar inte kompassen i det här planet. Jag vill kunna säga kompassen. Ja, det är inga som gillar kompasserna här. Ja, det är mycket, mycket enklare. Den är den är i väg. Eller, alltså spaken. När fasen blir du träffad då? Kul håller vingarna. Ja, ungefär samma beva som spray. Han kommer väl bakifrån. Eller var det från vänster sida? Du sa på kontakt 90 grader. Eller var det 270? 270, de kom från vänster. Det var klockan 9. Ja, det var nog... jag tror han kom från, ska jag säga... 8, 7, 8. Så peppar han först dig. Ja, det stämmer ju inte. Okej. Ja, får kolla streamen sen. Eller video. Mm. Ja, jag ska precis säga det. Jag ser ett flygfält där, men jag såg inte djupt. Jag kom fel. Ja, men det var ändå inte... Du missar ju inte det. Nej. Typ så. Då flyger jag ner över staden och sen så in mot fältet. Ja, precis. Så ska vi se om vi... Mitt bilen har gjort. Ja, precis. Och där, nu när man går in på landning så kan du ställa upp den på max prop pitch. Ja. Jag brukar inte landa med flaps, men man kan ta 20 grader flaps om man vill. Och sen sättningshastigheten 100 miles per hour ungefär. Men man ska undvika att svänga i under 130-140 liksom när du går in på basfinal. Okej. Okay. Ja, nu blev det nervöst. Nej, inget bra. Men är det osäkert så ta ett pass över först liksom, och bara en överflygning så att du får rätt line-up och sen ta om igen. Hellre det att kunna landa hem och kunna claima din kille än att du kraschar och dör här nu. Förlorar killen om jag kraschar? Jajamensan. Ja, nu blev det nervöst. Fattar sen när man har flugit en
10 uppdrag om man har 4-5 kills liksom. Vi startade motstånd, så vi kommer egentligen in tvärtom nu, men du ser T-et där nere, va? Ja. Ska jag köra om honom? Nej, du bestämmer. Jag tycker det är okej. Okay. Bouncy. Jag tror inte jag har lyckats landa en enda gång i det här spelet utan att studsa. Så kan du taxa av vapen. Akta. Flaggan. Strut. Flaggan. Landar med mig nu då? Ja, det gjorde jag fan till mig. Ja, det borde jag tänkt på. Ska stilas, va? En landning man kan gå ifrån, va? Säger. Vad sa du till till vänster? Ja, varför? Den ställer vi vid tälten där borta. Ja, okej. Okay. Det är så lätt att hitta. Vi ser vad AI:n står uppställd, det där vi startade ifrån. Men det spelar liksom ingen roll. Vi ställer oss. Länger du ur spår, så att säga. Ja, precis. Jag glömde också att öppna canopy innan jag skulle landa. Det är, aha, så, det är så någonting man brukar göra för att bromsa med planet. Men skitsamma. Har läst den här The Great Circus, Pierre Klostermans? Ja. Det är en favorit. Den fick man läsa nu inför den här kampanjen att flyga Typhoon. Precis. Så, då kör jag bara en liten snabb recap här. Nu kommer vi köra en combat report med EVCG. Och den är egentligen de här 5 stegen. Eller 4 är det egentligen då. Men först gör vi enhetsvis anteckningar i uppdragsrapporten enligt det här orderdokumentet. Där vi fyller i en sammanfattning och en egen bedömning inom flighten om det var en success eller failure. Vi behöver inte lägga så mycket tid på claimsen där. Och bara så ni sett så har jag ändrat ordningen på 66. Ni ligger först och sen ligger 56. Jag vet inte om ni har sett det, men ni brukar alltid vara klara för oss. Så kan vi börja med det. Så att det är ni skriver i där sammanfattningsvis och därefter så kör vi en bara en liten kort sammanfattning av för våra flighter och diskuterar eventuella erfarenheter. Och sen så kör vi den formella AR-genomgången på PVCG där vi har anspråk på nedskjutningar. Och när jag säger ett namn då svarar ni på först antal och sen typ modell då. Vi kommer att se det i streamen. Och sen så kör vi den och så ser vi om vad det genererar i vad som blir bekräftat och godkänt. Och så eventuella utmärkelser och befordran. Och sen är det slut. Och tack för kväll. Och sen så kan de som vill stanna kvar och titta på TechView om det är någon som har lyckats komma ihåg att ställa in det idag. För en gångs skull så verkar ju Turkey vara före och nedskriven. Så ska vi börja med en kort
Behöver ni förresten någon liten tid för egen snack inom flighten med erfarenhet och så vidare? Kan vi ta en kort chitchat bara? Ja. Ska vi, men då kan vi ta den i samband med, ska vi köra 56 först och sen så kan ni skriva lite där. Sen tar vi er sen, funkar det? Det blir jättebra. Yes, då börjar vi med 56, Turkey. Ja, 56. Vi formerade över egen bas. Flög samlade på molnområdet med röd i täten och blå släpande högt. Vi inledde patrullen väst ner med egen plan. Och där observerade vi tidigt då flygplan ovanför staden. Bland annat då egen C-47 som blå observerade var angripen av fientlig jakt. Blå anföll och som uppfattade sköt ner ett fientligt flygplan. Röd anföll och sköt ner ytterligare ett flygplan söder om Nijmegen. Och i den här striden så fick röd 2 sin propeller skadad av 190 delar. Ett höjdtord eller något. Ja. Och nödlandade i norra delen av Nijmegen. Och vi hade radiokontakt efter marken så att han verkar vara okej. Det här följdes av ett blå observerade fientlig jakt i molnen högt. Ni gick upp och tittade på dem om jag stod rätt. Eller ni gick upp först och så observerade ni fientlig jakt. Någonstans här tappade jag radiokontakt med er. Blå sista anrop som jag hade var att ni gick RTB. Röd tog upp striden med den här fientliga jakten som dök upp i singlar. Jag tror att vi sköt ner en av dem. Den sista tappade vi. Förmodligen att den åkte hem helt enkelt. Efter samråd med Viceroy som anmälde att de gick hem så gjorde vi även det. Och genomförde och tillämpade navigationsövning i västra Holland i samband med återfärd. Tillägg från 56. Och framförallt från blå här så har jag bara halva historien. Ja, det som hände med blå det var att vi tog oss en titt ovanför molnen. När jag kom upp där och tittade var klockan 9 så ser jag 4 stycken kärror som vinglar lite med vingarna och börjar dyka ner mot oss. Och jag uppfattar knappt att första planet skjuter och sen så var det cockpitträff och jag var pilot kill. Det som hände därefter, nu i efterhand, jag har inte kollat på streamen, men den kollisionen ni ser där uppe sen, det är 2 stycken 109 som flyger upp. Så att de var 4 stycken, men det blev bara 2 kvar efter den striden. Så att jag tar det som maneuver kills innan jag dör där också. Och i den här vevan också så, du blev skadad, Andersson. Men tar upp striden där. Men problemet här lite också som en erfarenhet är att hans radio eller ljud var... Han hörde inte radion riktigt. Plus att det var mitt fel. Jag hade ju inte dubbelkontrollerat att han hade ställt in kanal 2 på radio 2. Så att han hörde ju bara... Dels hörde han inte så mycket. Och då så hörde han ju bara det på kanal 1, gemensamma kanalen. Och jag var lite så här... Typ, ah, men jag är död nu så att jag får inte hjälpa honom. Jag ska inte påverka striden. Men det var lite så här typ att ah, men jag ropar på dig. Kolla om du kan säga någonting åtminstone. Liksom. Samtidigt som du var i strid. Så att det var liksom det var mycket där. Så att du fortsatte din strid. Sköt Winchester och sen beslöt för att gå hem. Och det var väl ungefär det radiomeddelandet. Sen all annan kommunikation som ni sände på kanal 2. Det hörde ju inte han. För han hade ju inte passning på den. Så det förklarar ju radiokontakten bröt så att säga. Så det är en erfarenhet vi tar med oss. Och dubbelkollar. Ja. Det var väl egentligen det som hände. Ja. Servern. Kommer den att starta ett nytt uppdrag nu? Eller ska vi klippa? Nej. Jag har klippt den. Jag stängde om. Ja, bra. Jag undrar bara, förlåt att jag har bröt. Ja. Nej, men det är jättebra. Jättebra att påminna om det. Så att erfarenhet är att egentligen kolla att radion är igång. Och jag vet inte varför vi missade det i början. Och sen, ja,
Nu ska vi tweaka till ljudet där lite för dig, Andersson, så att du hör vad som sägs på dig. Ja. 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 Mm. Det var väl det som hände hos då. Slut. Ja. Och det var 109 de där uppe. Första var 190. Och de sköt ner en av våra, det var, jag sa tre stycken C47-er och så såg vi handdök ner och sköt ner en som kraschade typ i Nijmegen. I övrigt så tyckte jag det var, jag uppfattade det som att det var jättebra kommunikation mellan röd och blå. Jag tycker det funkade, ni tog över den striden. Och jag tycker det generellt mellan Vice och Turkey funkade. Alltså det var lugnt och stilla och det var liksom så här, man dubbelkontrollerade, ja men det är ni, ja det är bra, ja då har vi koll, då skulle man släppa det liksom. Så att jag, förutom att jag dog, så är jag faktiskt nöjd och stolt över vårt genomförande, jag tycker. Sen är det vana för dig, Anders, så jag satt och tittade när du sköt. Det är inte så mycket ammunition i dessa kärnorna, så man får vara lite så här. Ja, precis. Hålla sina... Det får tänka på. Ja, precis. Så, är någon som har något annat tillägg, eller du, Andersson? Har du något, du som var med i blå också? Nej, det tycker jag inte. Ja, det är borta. Kör på med fler uppdrag så. Sitter allting. Har vi något mer från Turk eller ska vi över till Viceroy? Nej, det gick på. Då kör vi Viceroy. Ja, vi har inte hunnit snacka igenom riktigt, men ni får väl hoppa in. Ja, vi efterhand här. Något, precis. Men vi gick ju mot Nijmegen och hade för avsikt då att gå lite så att vi missade alla flygfält. Och det tror jag vi lyckades med. Vi hade i stort sett väldigt lite luftvärnseld mot oss. Sen såg vi ju inte er riktigt då vi trodde att vi skulle se er, men det löste sig då när ni hamnade i strid och alla lampor kom på. Och då letade vi oss öster om Nijmegen och hade en rote som låg jaktvarv ganska lågt och en rote som låg 5-6 tusen meter upp då och körde motsatt varv. Som funkade väldigt bra, inte för att vi såg några flygplan, men ändå. Sen hittade ni på ytterligare flygplan, men ni klarade biffen själva, så att då avvaktade vi bara och sen beslutade vi mer eller mindre gemensamt att gå tillbaka mot basen. Slut. Fråga. Visst var det så att ni hade något anrop eller någonting, för ni snackade om några kärre väst högt. Var det via ett radioanrop ni hade fått det, eller var det oss ni kan ha sett och misstaget för kontakter? I början var det nog kontakter som vi såg, som sedermera blev, det var er. Och då låg ni för långt norrut mot vad jag förväntade mig. Så ni var för snabba. Vi började ju gå för att identifiera, men sen blev det självklart att det var ni. Och då släppte vi och gick öster om Nijmegen istället. Mm. Det var en erfarenhet, en slutsats som jag tänkt på här också, det att vi har ju hittills nästan uteslutande mött 190 och 110 förra gången, 88, men det var första gången på länge vi mötte 109. Det känns som att de hade, det bara small till ju, så att de var nog rätt stora kanoner och de låg högt. Det var ju inte förrän vi pikade upp där uppe ovanför molnen, och där hade jag ändå, tycker jag, tittat upp liksom mot dem. Så att det tycker jag vi kan ta med oss, att det är nog inte dumt att, om vi ligger så här nu, att även gå upp lite högre för en check liksom. Jag vet ju inte om de hade bara gått förbi oss om inte vi hade gått upp, eller de hade dykt ner på oss. Nu blev det ju lite så här mötande, vi såg dem, de hade nog sett oss precis lite innan, men vi hann upptäcka dem innan de dök ner på oss och liksom tog oss helt på sängen. Men och plus att det var lite så här, upplevde jag att ja, men nu har vi cirklat här, men det är kanske dags att börja tänka på refrängen och dra oss hemåt.
Och så tänker jag att men då går vi upp ovan molnen och där ligger det ju då 4 stycken 109. Så jag tror inte man ska slappna av för snabbt liksom. Det är väl en slutsats. Ja, men det var bra. Och ni, vad tappade ni någon kära? Det gjorde ni inte va? Nej, alla kom hem. Och sen var det då som sagt kontakt med marken som var svårt. Jag satt och tittade på era landningar. Så jättebra ut tills ni började snurra. Och sen gjorde nästa det. Jag tänkte, vad håller ni på med? Ja, men det var så här, en fin pickparkering i alla fall av trean. Ja, det var det. Det var det. Ja, planerar ju. Gör man som man ska. Fyran snurrar inte, bara säga det. Yes. Bra, då kör vi PVC-gen. Nu ska vi göra så där och så ska vi hålla tummarna nu för att ja. Vi kom förbi. Så här såg det ut då. Mycket märkligt att det blev natt första vändarna. Då börjar vi med Johansson S är inte här, Johansson J är inte här. Ask, claims. Ja, inga. Inga? Nej. Ingen av oss stöder någonting. Är det? Inte skit, nej. Det var väl 109 tror jag. Va? En, hade vi ju en K88 här? Jaha, vilken 109 var det då? Ja, det var nog G14 tror jag. Nej, ingen aning faktiskt. Vad skrev han att det är den som är närmast? Ja, det stod någonting här räknat. G14 eller G6? Jag har ingen. Ingen aning alls. Nej, det är upp till dig. Det är du som det står och faller med detta. Okej, G6 då. G6. Var var vi någonstans? Askansson, Sandberg. Och då vill jag jag vill klämma igen. Nej, det vill jag inte. Jag sköt på en. Men, vilken det är? 190. Men du tog en 190 också. Jag bekräftar ju det. Var det första 190 som ja, du första sköt 190. På? Ja, första 190. Var det den du klämmer? Sköt ja, det var du den. På sköt inte ja, du på 109 sen? Ja, det stämmer först. Jag sköt mina första 190. Vi var ju strid först. Ja, just det. När jag var blå. Jag tänkte, jag är röd. Kom inte här, tror jag. Men Andersson, var det en bara? Ja. Inte någon 109 i striden där efter jag... Den andra var väl 109, fast den klarade sig. Jag fick slut på ammunition. Du claimar inte den alltså? Nej, precis. Nej. Yes. Nilsson, ni hade ingen där. Nej. Svensson. Jag hade Per. Noll som ingen av oss. Det var dålig jakt. Ja, det var ändå. Men man tycker att ni kunde tagit dem som sköt ner mig innan. Ja, men vi fick ju inte hjälpa till. Ni ville ha hela kakan själva. Ja, där fick vi. Tji fick jag. Per? 190. 190, ja. Christer? Är han här? Han är mutad. Han är mutad. Så, 190. Oh, tänk om du hade missat den chansen här nu. 190. Örman, ingen då, Norén, ingen. Månsson. Ett styck. Och det var samma serienummer som en viss G6 glass cockpit som någon la på ryggen när vi flög den. Samma serienummer? Ja, jag kände igen. Det var så nära. Karlsson. Ingen, men du var på någon då? Ja. Eller det var bilar redan? Nej, jag släppte honom. Jag hade för hastigt. Men det var ju någon som gick in. Det var ju 209 som kom ner sen. Jag såg två stycken Tempest som engagerade. Och jag såg två stycken av någon som kraschade. Det är ingen som har claimat 109 hittills. Jag gjorde det. Ja, okej. Okay. Men det är fortfarande någon som borde claima en till. Sköt inte du, Andersson, på en och fick träff? Jag är inte riktigt säker. Men jag, nej, det tror jag inte. Nej,
Nej, vi behöver inte överklämma. Och ingen kadett som flög. Så är det någon som vill göra några ändringar. Det är fortfarande en 109 i potten. Får jag det till. Om det inte var Sive som tog den. Jag sköt ju på någon, men jag såg ju inte om den dog eller inte. Ja, vi hade ju en 190 först och sen, vet jag inte, och det var två 109 som kom. Ja, 109 var det. Ja, jag sköt ju på en av dem, och, men jag vet ju inte hur det gick. Jag såg dig, Karlsson, skjuta på en och träffa. Ja, men jag kan ju säga, indirekt kan jag skjutit ner, eller... röd till här. För att jag var på honom och han sen dök undan så kanske jag röd tre. Sköt loss propellen till inte av mig. Nej, två med. Eller... därför jag var på den första med. Nu börjar jag bli förvirrad. Ja, nu så du sitter här och klämmer en egen. Ja. Han har sköt ner mig tydligen. Nej, men jag var ju på den som du sköt ner på. Ja. Så att jag kan indirekt vara ett vållare till att han tappade sitt höjdroder in i den propellen. Ja, det var jag som sköt av honom faktiskt. Ja, okej, okay. Nej, men då det är ingen som vill klämma den sista där då. Nej, jag ska inte trygga. Då trycker jag på submit. Så ser vi hur det här går då. Här blev nedskjuten jag av en 190. Andersson 190. Sivrud 190. Ja, var vi mer? Tempest. Ja, just det. Tempest på Sprawltown. Ja, det var han som sköt ner mig då. Och sen kraschade två stycken 109. Och Christer en 109. Och Månsson en 109. Jaha. Det står inget på vad som hände med mig. Det står att jag flög en Tempest, men det var snarare så att jag höll mig fast i den för jag överskred VNE. Då ska vi se, claim status så har vi Månsson, du får en, grattis. Tack. Och sen så har vi Andersson, grattis, din första. Tack. Cherry. Och sen så har vi Sivrud, Per. Hoppas att du överlevde. Jo, det gjorde du. Det var jag som är killen i action och det var inte så oväntat. Och Christer får en 109. Grattis! Det var en 109. Ja, jag tar vad som helst. Och sen var det jag då. Den var det, ingen suck och snacka så gjorde den. Det var en cockpit-träff och sen var det svart. Jag fick se mitt plan utifrån i alla fall. Ja, då får ni hålla lite gravölsceremoni och sånt på mässan för mig här. Väl. Finns ingen öl kvar när spittar. Har ni några fina ord att säga här nu? Nej, vila i frid. Gå in. Tack. Vad Andersson, vem är Stokerton? Vi har skickat hem dem. Hur kan han ha fått en AA machine gun? Det står inte på vilken nationalitet. Det var inte en C47, va? Nej, det var ju för Tempest. Jaha. Ja, sådana här skrivbordskills. Och Sivrud. Ja, men vad kul att det funkar där nu. Och vi tappade ett plan. Oh, vänta, mitt flygplan överlevde alltså. Ja. Det ligger upp och ner i Nijmegen. Skatten är av också. Ja, det var en liten ö där i floden som tänkte, varför siktar du inte på den lilla? Det har varit mer utmaning. Ja, awarded wound stripe. Ja, jag vet inte om jag gick mellan levande och skadad och sen död. Jag tror jag gick direkt till död liksom. Är inte det sådana här furirmärke? Är det wound stripe? Ja. Jag missuppfattar något. Om du vänder på den så är det... Okay. Det är samma som används. Ja, bra. Då har vi sett att det ökar på här och vi har börjat få fylla tabellen med kills och så vidare och så vidare. Vad kul att det funkar. Ja, verkligen kul. Bra jobbat. Jag tycker att det var lugnt och stilla och det har vi kört oss uppdragen här flera gånger, men kul att flyga med killar. Verkligen kul. Ska vi